Bingolotto-programledaren tvingas ställa in, dystra beskedet, det blir inget. Stefan Odelberg slutar snart med Bingolotto. För Hänt berättar han om när den sista sändningen blir samt varför han måste ställa in sitt firande på midsommarafton. Just då blir det inget midsommarfirande, säger Stefan till Hänt. Lotta Engberg, 60, och Stefan Odelberg, 48, har länge varit Bingolottos programledarduo. Men i höst får Lotta en ny herre bredvid sig. Då tar nämligen Daniel Nordberg, 33, över Stefans roll. Stefan har tidigare berättat att beslutet inte låg i hans händer utan att kontraktet löpte ut och produktionen ville testa något nytt. I 3 år har jag haft förmånen att få vara ansiktet utåt för Sveriges föreningsliv och jag har älskat varje sekund. Jag hade gärna fortsatt, men ett avtal är ett avtal och när det är genomfört till sommaren så är det slut, skrev han då. Stefan Odelbergs sista sändning av Bingolotto får tacka nej till midsommarfirandet. Nu närmar sig Stefans sista sändning. Det är nämligen programmet på midsommarafton som blir det sista Stefan gör för Bingolotto. Det stämmer att det är mitt sista program och det känns väldigt roligt att avsluta denna tid på min favoritdag. Därför måste jag såklart njuta extra mycket och det kan jag lova, det finns delar av sändningen jag kommer njuta extra mycket av. Superkul helt enkelt, säger Stefan till Hänt. När det gäller just firandet av midsommar är det Bingolotto som är i fokus för Stefan, något evenemang efter sändningen blir det inte. Vi är klara väldigt sent så just då blir det inget midsommarfirande. Men jag har som tradition att fira midsommardagen efter istället. På dagen i övrigt kommer jag att göra vad jag brukar, nämligen att andas in och känna att man lever, cykla eller gå, äta en päronsplitt och en pigelin samt skriva ner kreativa idéer för kommande projekt. Lotta Engbergs midsommarplaner efter sändningen. Lotta Engberg däremot ska snabbt bege sig iväg efter sändningen. Hennes sambo Mikael Sandström, 65, har nämligen berättat för Hänt att hela midsommardagen är planerad. Vi firar som alltid midsommar på sommarstället ute på en ö i skärgården tillsammans med mina barn och familjer. Lotta ansluter så fort det går, skriver Mikael i ett meddelande till Hänt.